Du kan ladda upp filer till Canvas. Om det är till exempel Word, PowerPoint eller PDF kan dina studenter välja att läsa dem online eller att ladda hem dem. För att studenterna enkelt ska kunna hitta filerna är det en bra idé att lägga till dem i en modul. För att lägga till en ny fil i en modul så klickar du på plustecknet inne i modulen. Och sen väljer du i den här rutan att du vill lägga till en fil. Du väljer att det är en ny fil. Och du klickar på den här rutan för att leta upp filen. Och sen väljer du den fil du vill ladda upp. Och klickar på öppna. Och sen klickar du på lägg till objekt. Du får in filnamnet här som en länk. Om du vill så går det faktiskt alldeles utmärkt att klicka på prickarna här och välja redigera. Och sen så kan du snygga till det genom att ta bort de här filextensionen kallas det för. Alltså det som står efter prickarna. Och det går faktiskt att skriva en helt annan titel också ifall du skulle vilja det. Och så uppdatera. Du kan också ladda upp filerna direkt till filer. Och det kan vara praktiskt om du vill ladda upp flera filer på en gång. Men tänk på att du kan behöva instruera dina studenter så att de hittar filerna ifall du inte lägger till filerna till en modul. Jag ska visa det här också. Jag klickar på filer. Och sen här har jag tänkt att jag ska ha en mapp som ska heta artiklar. Och så öppnar jag den mappen. Och nu kan jag antingen klicka här på ladda upp och leta upp de olika filerna. Eller kan jag helt enkelt dra in dem från ett filvisningsfönster. Så jag klickar och drar och släpper dem i Canvas. Så det är de också uppladdade. Om du har ändrat någonting i en fil och vill ersätta den med en nyare version så ska du ladda upp den nya filen direkt till filer och till samma mapp där den gamla filen ligger. Du kommer ihåg att jag la till en studieguide i modulerna. Det är faktiskt så att i och med att jag la till den i modulerna så finns den i filer. Här finns min studieguide. Och om jag nu skulle ta och ladda upp en ny version av studieguiden som heter likadant, då skulle Canvas fråga mig om jag vill byta ut den filen. Och om jag då svarar ja så kommer den att byta studieguiden både här och inne bland modulerna. För det som finns i modulerna är ju helt enkelt en länk till studieguiden i filer.